Veckolika motionsrekommendationer efter förlossningen. Motion ger dig ork i vardagen med en baby. Regelbunden fysisk aktivitet förbättrar den fysiska konditionen och ger dig energi, främjar den mentala hälsan och stöder psykisk välmående och är till hjälp för att återställa vikten. Sov tillräckligt. När du sover slappnar kroppen av och hjärnan får vila. Lär dig känna efter hur mycket sömn du behöver. Du har sovit tillräckligt då du vaknar utvilad och pigg. Minska på stillasittandet och ta pauser när du är aktiv. Pauser förbättrar blodcirkulationen och är uppfriskande för kroppen. Utöva lätt vardagsrörelse så ofta som möjligt. Varje steg är viktig. Ta itu med hushållssysslor och andra vardagliga sysslor. Gå till butiken och motionera ute i sällskap. Rask motion minst 2,5 timmar per vecka. Rör på dig på ett sätt som höjer pulsen. Rörelsen är rask om du fortfarande kan prata trots att du blir andfådd. Eller ansträngande motion minst 1 timme och 15 minuter per vecka. Rörelsen är ansträngande när du har svårt att prata på grund av att du är andfådd. Också muskelstyrka och rörelsekontroll minst 2 gånger i veckan. Använd stora muskler, såsom ryggens och benens muskler. När kan du börja motionera? Det är individuellt hur man återhämtar sig efter en förlossningen. Börja med lätt motion när du känner att du klarar av det. Lyssna på din kropp och öka motionen i mängd och intensitet gradvis. Tveka inte att fråga om råd hos rådgivningen eller hälsovårdscentralen. När du rör på dig mår du och babyn bättre. Det här är veckoliga motionsrekommendationer efter förlossningen. Läs mer på OKK-institutens webbsida.